Folket, det är dags att kolla på Sveriges billigaste hus. Kanske Sveriges vackraste också. Det tror jag verkligen. Idag ska vi hitta de riktiga kampen. Och som vanligt, vi ska gissa priserna. Är man närma får man ett poäng. Den som får flest poäng vinner poäng i syskonkampen. Jag gillar ju alltid de här texterna när de ska beskriva hemmet. Och det börjar väldigt, alltså, i rätt riktning kan man säga. Villa i högt vackert läge, belägen knappt 3 kilometer från Stöde. Med ICA-butik, badhus, strand, hela köret. Oh! Så här har vi det, vackert läge. Är det alla de här husen nu eller? Nej. Där har den här villan. Oj, oj, oj. 2 rum, tomtarea på 2200. Oj, jävlar, det är ju bra tomt. Ja, men det är ändå några hus ser ut som, va? Ja. Det står ju här under, va? Bostadshus, härbre, gästuga, förvaringsbyggnad. Ja. Men det... gästugan är ju väldigt trevlig där. Sen en liten grej då är ju att det har varit obebott i 30 år. Men det var en sån här grej som mäklaren bara slinker in. Alltså det är fantastiskt hur någon mäklare försöker sälja in det här på riktigt. Ja. Du kan väl inte rusta upp ett sånt här hus eller? Du måste väl riva? Alltså ser du det ser ut? Det är ju lite krossade glas eller fönster. Sundsvall. Så det är ändå bra stad skulle jag ändå säga. Och som sagt 3 kilometer till badhus, ICA. Restaurang. Fan, det är bra det här. Alltså det enda man, den hinten man har är ju att det ska ju vara en av Sveriges billigaste hus. Så att, det är väl det då. Men som sagt, det här måste man ju så här riva. Det kostar ju mer, du kan inte flytta in här. Nej, tror jag inte. Jag säger 125. Inte för långt. Nej. 100. Tror jag är jävligt bra. Ja, det var rätt. Fan, jag var inne på 99 ett tag där faktiskt. Ja, väntar vi med den? Ser du nära du är? Ja. Vet du vad vi gör så här då? Om vi märker att du är mycket längre ifrån på den. Då får vi möter, det blir liksom som en duell i varje, förstår du? Ja, kul. Så kan vi göra. Okej, Vilma. Nu är du. Alltså det roliga är att det här vi gör nu och spelar in skulle vi lätt kunna göra utan att spela in. Alltså vi hade kunnat sitta här och tycka det var skitkul. Så bara, oh, fredagkväll. Ja, men typ. Då åker vi till Storfors. En liten håla i Värmland tror jag det är. Vi har ett hus här på 88 kvadrat. Och en biarea på 55. Tomtarea på 1200. Huset som det ser ut utanpå jämfört med ditt lite fräschare. Måste man väl ändå säga. Inuti då. Här börjar vi märka att det är lite... Och plast. Stolarna kommer fram. Då... det riser nästan. Vet du vad jag får lite känsla av nu faktiskt? Det ser ut som en arbetsplats snarare. Kan någon ha haft ett kontor? Kolla här. AC. Det är runnit lite någonting där, men det finns AC. Jag undrar lite vad de betalar för de här fotorna. Alltså för att ta in någon sån mästerfotograf i Storfors. Kolla här. Ny el. Det vill man ju fota. Perfekt. Ooh, där vill man ju gå ner. Här tar vi med killar. Alltså det är ju många... Men det här är ju i alla fall ett hus man kan ha möjligheten till att bygga om. Man behöver inte riva stället. Men det är jävla renovering. Tvättstuga med bastu! Toan bredvid bastun där. Nej, men ärligt talat, bor man i Storfors liksom så bara, ja, men jag har letat efter hus. Jag är kanske inte värsta inkomsten, men jag är ganska händig. Då kan det vara något. Storfors, vart ligger det nära? Storfors, men det ligger ju i Värmland, så det är, jag tänker Karlstad då, att det är en bit ifrån. Ja, jag tror ju faktiskt att det är över 100. Jag skulle ändå säga 149. Du är där och touchar. 125. Nej. Ja, då får vi faktiskt räkna det här på millimeter då. 103. Let's go, nästa. Nu har vi det. Dream. Ändå. Lite snö, fint. I Överkalix. Okej. Så kallas det något Kangis. Oj, oj, oj. Det här var ju ditt hemma. Men kolla här. Ugnen. Helt splajdans. Splajdans. Boarea på 60 kvadrat.
Och det är två rum, tomtarea på 1786. Det är lite skärmigt på något sätt. Det kan jag ändå fatta, men det är ju som en gammal person som har bott här. Det är ändå stolarna fräscht på något sätt. Ja, ja. Sen så väldigt viktigt är att det ligger jättenära E10. Ja. Ah. Om du vill så tar du bilen 10 minuter bort, två restauranger. Kan det vara två pizzerier? Ja, kan man säga. Ja, det var tur. Oh, den som skön. Den är riktigt skön sits. Är det bastu? Bastu. Ja, men man måste ju ha bastu. Du kan, ingen tvätt. Är det torkskåp? Nej, men du ser, på E10 här. Det är sådär man åker förbi och bara, han bor här. Stackare. De här bilderna, kolla här, det här är ju typ en drönarbild. Ja, det är två sovstugor. Det är de med. Får du med dem? Mm. För här är det ju en drönarbild. Det betyder att det är ganska påkostat. Mm. Men det är ju en bast. Utomhusbastu. Vadå utomhus, det är ju innan. Det är ju öde. Mm. Det är bara 60 kvadrat stuga. Mm. Men dock ganska fräsch. Mm. Och här är du verkligen... Du får snabb på bollen. Det står visning med föranmälan onsdag. Oj, här har de faktiskt 16/6. Det kan vara så här att det här priset då kommer gå upp lite från det utgångspriset som är då. Men utgångspriset 90 000. 195. Oh! Mm, så här är attraktivt, säger man det. Mm. Såg vi med en gång. Det där var fan inte bra visat. Alltså om det första jag visade var 100 000. Fan vad dåligt, det var pinsamt. Jag tänkte såhär, Sveriges billigaste hus. Ja. Just det förresten, eller nej, det spelar ingen roll. Jag tänkte säga att Sasha tar fram de här åt oss. Vi har ju inte kollat på dem innan. Nu, var ska vi? Ilma, ska vi inte så långt från Överkalix, 1 timme och 40 minuter med bil, till Gällivare kommun. Närmare bestämt Nattavara by. Nej, det gör man här. Och nu har jag tyvärr inte så mycket att visa dig. Men här är vi. Här har vi huset. Ett rött fint hus. Dock ska sägas att mäklaren i det här fallet är kronofogden. Ja. Så det är någon som har ägt det här huset men som inte har råd att betala. Bebyggd med ett fristående enplanshus i rivningsskick. Det är låter positiva. Det är rivningsskick. Belägen i Nattavara. Hur säger man de här? Måste ha någon dialekt. Ja, men okej, okay, och nu ska du få höra, Vilma. Om du hade 10 minuter med bil från förra jobb. Här har du. Närmsta mindre samhälle är Gällivare. 52 kilometer bort. 5 mil. Till närmsta samhälle. Och nu känner jag. Så att du har kanske, ja men räknar du inte en timma bil då till pizzerian? Den hinner bli kall. Fastigheten omfattar 1600 kvadrat tomt. Det är ju för sig en auktion. Så det här kan ju också gå upp lite pris. Jag skulle nog säga att de sätter ju lite lägre priser tror jag på kronofogden. Är det här enda bilden? Ja. Nej, jag hade verkligen velat se inåt. Men det är rivningsskick. Fast jag tycker det ser väldigt fint ut. Det ser jättefint ut. 94 kvadrat är det förresten. Kan man säga. Va? Det ser verkligen inte ut som det. Det här är svår. Det här är väldigt svår. Ja, jag drar bara till med någon gissning. Det är ju alltid alltså tomt som tomt. Mm. Kostar ju liksom. Men sen vem skulle vilja bygga något nytt ens? Jag skulle ändå säga 45. Jag tycker faktiskt det är en väldigt bra gissning. Mm. Men den här har ett marknadsvärde. Alltså vad de anser att marknaden är värd att betala för den här. På 10 000 kronor. Ja. Så att man säger så här. Du kan välja den här. Eller en uppdaterad version av Samsung The Frame. Den här var svår. Men det står 1-1. Så det blir en avgörande. Spännande. Nu åker vi. Nu åker vi och vi åker till Åmotfors. Eda. Det här är alltså en liten film tänkte vi skulle kolla på. Jaha. Det är alltså då en tomtarea på 2100. Mm. Med oboarea. Det räknas inte oboarean faktiskt. Men det är två bodar. Åmotfors. Där får vi öl inför också.
Bostadstyp övrigt. Ja. Trots att folk. Här kan det få. That's it. Precis vid vägen. Jätteklart. Eda kommun. Ägare. Närskog, fritt läge, badplats, lantlig. Alltid badplats. Ja, ah, okej. Okay. Du gjorde fan inte lätt för mig alltså. Jag får ingen boare heller. Åmotfors, det får du. Hur nära var det någonting? Det var ju faktiskt 12 kilometer. Från? Charlottenberg. Vi har aldrig haft svårare, känns det. Nej, mycket lättare än lyxgrejer. 80 000. Då säger jag till dig. 125. Fan, alltså vad jag... Suger. Ja. Okej. Okay. Men du har inte fått din sista, Vilma. Okej, okay, Vilma. Vi åker till Kippasjärvi. Överkalix. Nej, är det Överkalix? Här. Där har vi grejer. 90 kvadrat. 1400 tomtaria. Mm. Här verkligen kan du sätta din egen prägel. Är det någon som har rivit bort träet? Ja, men man har liksom börjat greja lite här kan man säga. Du har lite fönster. Nya fönster. Du, det där är fan. Det är typ jobbigt. Kolla här. Här använder man ju för. Gamla tidningspapper. Mm. Badet, det är fräscht. Nykaklat. Ja, men fönstren, alltså någon har ju verkligen påbörjat. De har gått in dit, sett möjligheterna och börjat. Sen har något hänt. Vad kan ha hänt? Du har även en garage där. Carport. Jag vet inte, det finns inte mycket mer att säga. Det är, bilderna talar för sig själv, känner jag lite. Civilisation. Du ligger mitt i smeten. Grannar. Mm. Det är något nytt i det här. Ja, det har vi inte sett tidigare. Nej. Övre Kalix. Ja. Det här är svårt. Mm. 90 kvadratos. Ja. Men jag skulle ändå säga att du köper ju inte ett sånt stort hus med civilisation. För under 100. Jag går efter det vid hundringen ungefär. Mm, mm, mm. Jag har räknat på att jag var 56% ifrån förut. Mm. Jag tror 110. Nej. Priset som den här går för är 175 000. Nej. Ja, då är jag ifrån. Och jag var ju 56 ifrån. Du är 59 ifrån. Nej, jag trodde faktiskt på den här. Så nära. Ändå. Ja, underbart. Hopp. Så att en fin i säsongkampen. Jävligt gött. Hoppas ni gillat den här videon. Mm, och glöm inte att kommentera, gilla om ni vill ha fler. Så hörs vi nästa. Hejdå. Ha det gött.